Ja, en av våra mest folkkära eh, skådespelare är Dan Ekborg som har varit här. tidigare. Men eh, du är också en väldigt... eller har varit, Du kanske inte är det längre. Arg? Och sådär nej, jag vet inte. Arg? Nej, nej, vet... Har du inte haft ett dåligt humör som delvis kan förklaras med eh, det? du har gått igenom nu, en operation? Det... Jo, det tror jag faktiskt. De här knäna, som jag, det här artroset som jag har haft... Det, det, gör ju, det påverkar ju humöret mm. på det sättet att man, man kan ju inte röra sig som vem som helst. I det här jobbet som jag har så måste man ju springa upp och ner för trappor som jag gjorde just nu i Göteborg. Den här mm föreställningen jag gjorde i Markurells innan. Va? Och där trodde jag att jag, jag tänkte att det här går inte. så alltså, det här går inte längre. Det, och det sa din läkare också. Ja. Men vi ska, vi ska återkomma till det för vi ska få vara med på en operation du har varit på ja. för två veckor sedan. En knäoperation. Jag tänkte att vi ska börja lite grann och titta på eh, vad du har sagt som du kan prata om nu faktiskt. Din mamma lever inte längre. Nej. Och nu är det mycket lättare naturligtvis att prata öppet om hur det var när du växte upp. För Det är väldigt tabu att tala om en mamma som är elak. För det har du sagt. Ja. Eh, mamma var... Eh, elak? Jag, jag, vad jag har förstått eh, så, så hade hon det inte så lätt. Va? Och det, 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 som, det, förklarar, det förklarar mycket av hennes beteende mot mig. Men det är ju tack vare att jag har gått i terapi så på så många år som jag till slut blev eh, överens. med henne. Mm. Och någonstans, även om hon var dement de sista tio åren så så fick vi ändå en kontakt mm. genom det här. Som... Här är en fin försoningsbild. Men det har varit en lång resa. Vad sa du, 22 år i terapi. Ja, precis. Ja. För du växte ju upp med en pappa som var väldigt stor i Sverige på den tiden som skådespelare, och borta väldigt mycket på kvällar och så vidare. Lars Ekborg, som ju framförallt den lite äldre generationen känner så väl. Mm. Men, men det var ingen enkel uppväxt. med honom. Nej. Jag tror att han var ganska gammaldags i sin uppfostran. också. Han var väldigt sträng. Det var väldigt viktigt att, man hade sin, mm. att vi hade våra positioner som vuxna och barn. Och så fick vi inte, jag menar, det var mycket här underliga saker som hände. Vi fick inte komma in. Vi fick inte komma in i huset. När pappa skulle vara hemma och vila då på mm. eftermiddagen då fick vi inte komma hem. Vi var tvungna att gå ut innan utan att äta frukost. Vi var tvungna att gå till skolan. Och, inte störa eh, därför inte störa pappa. Och mamma hade en sån här strik i att han ska inte störas va, för att han ska sköta sitt arbete. Och då stod man ute ibland i, i, ja, i du vet, 30 år kyla och fick inte gå hem i bostaden. Och stod utanför där och vänta för man väntade. Då skulle han sova middag. Men, men Han dog eh, relativt tidigt i ditt liv. Mm. Och du var, var 13 år. 13 år ja. Ja. och Då blev det ju mamma som var kvar. Ja. Och, och då blev du väldigt utlämnad till henne och hennes humör. och den Hon var, för hon ja. var den enda som var där. Ja. Hade de inte uppfunnit östrogen så jag vet jag inte vad som hade hänt. Jag tror att för att hon var så elak så att när någon fick ta östrogen och då blev det liksom när fick sina svettningar eller vad det heter klimakteriet, där var hon ju så arg så att det gick ju inte att komma i närheten. Men nu påverkar det dig när man... Är så pass liten som du ja, hon, hon, Det var ju det att enligt andra människor så vet jag inte var hon inte klok. Men hon sa ju sådana saker som att när jag frågade, ja, mamma, jag ska söka scenskolan mm. så Jag är tvungen att skäma ut pappas namn. Mm. Hur kändes det? Ja, det kan jag tro att det var inte roligt då. Nu är det en rolig historia. Men då var det inte så roligt kan jag säga. Men ändå så blev det någonting du gjorde. Det var inte så. Ja, det, det som jag, hon vann ju till slut i alla fall. Som de flesta kvinnor höll på att säga. Men så, hon, för att hon sa då när hon var 75, 75 så här: Ja, men det, då har hon kommit ihåg en sak. Utan mitt motstånd hade du inte blivit någonting. E, och det tycker jag det... Men var det inte du som vann kan man säga? Jo, alltså jag, jag tycker det. Men, men någonstans... Jag menar. Jag vet vi vann väl bägge två på något sätt men, men jag tycker att jag vann att jag, jag skulle ju egentligen inte ha, hade jag inte gått till terapi så hade jag nog inte pratat med henne. Mm. då hade jag nog inte kunnat. Vad hände i terapin då för att det här är liksom att är ha som mamma som man uppfattar när man är liten som väldigt elak så finns det säkert förklaringar men i ditt liv var det ju så då. Ja, jag bor ju nära det, så att bygga hus bredvid min mamma. Mm. Jag min... Det kan man tycka är lite konstigt. Ja, och Då sa det min terapeut... Eh, alltså jag ber om ursäkt, men ska du bygga hus bredvid din mamma? Mm. Du ska ju för fan ta dig så långt ifrån den här människan som mm. är bara är fysiskt möjligt. Det är ju mitt råd. Ja, Men nu är det så här att jag tänker göra det här, sa jag. Så, eh, Varför vill du det? Tror du? Jag vet inte. Jag tycker att man ska försöka ta hand om sina gamla, hur de än har varit. Alltså det... Eller ville du liksom ha den där bekräftelsen som du aldrig fick? ja Det är möjligt att det är en blandning av de sakerna men jag tror också att jag kanske kan vara en god människa. Att det finns de sakerna i mig, att jag, eh, att jag ville ta hand om henne. Och att jag, eh... För det gjorde du på slutet? Ja, jag visste. Mm. ja det, min syster tog ju huvudansvaret mm. naturligtvis. Eh, för, eh, eftersom jag ja, jobbade mycket. och var mycket... Och nu var jag i Göteborg sist på turné. Mm. Och, och, så att, och då blir det ju lite... Men till stor del så hade jag ju på, mm. på slutet så hade jag varit där tre gånger i veckan. Och... Mm. Vad hände med dig när hon dog? Det var nog ganska skönt. Eh, Framförallt för mamma. Jag var hos henne dagen innan hon dog. Då, var jag uppe och då, kände jag, då kände jag på mig att det här är sista gången hon är uppe och kissar. Vi fick upp henne ur sängen då, liksom, tillsammans med vårdpersonalen. Mm. Så, fick jag upp henne och så gick hon och kissade. Och då, då kände jag, yes, det var så konstigt. Då kände jag så att det här är sista gången jag träffar henne. Och, på något sätt så, det är skönt för henne. Det jag var förvånad över, för jag var ju tittat på mamma sedan när hon Eftersom hon blev kremerad så var jag och tittade på henne sen när hon var död. Så tänkte Jag så här att de flesta andra människor som jag har sett som är döda... Jag har haft tyvärr lite otur med det där, så jag har sett rätt många döda. Men de flesta har ju ett slags utslätat uttryck mm. när de går bort. Men Mamma hon såg argare ut än nånsin. Och Det tyckte jag var lite märkligt. och såg så förbannad ut. Men så Jag tänkte att de får det nog inte lätt dit hon är på väg. Tänkte jag. Men, men du är ju kvar. Då. Blev du liksom fri från någonting eller blev det... Vad, hände, vad blev det för känsla? Eller var du färdig med...? Det du vill uppnå. Nej, det blir man. Alltså jag var väldigt mm. ledsen sen. Jag har varit väldigt. Det har ju påverkat mig jättemycket. Mm. Eftersom det har varit så betydande del av mm. mitt liv så, som kanske alla mammor är. För alla människor. Så, men då, princip, eller mest för mig, eftersom väldigt mycket för mig, på grund av att jag hade så dåliga relationer. Mm. Den tog jättemycket energi. Ja, det tog otroligt mycket energi. Mm. Men hon var ju också en otroligt rolig människa. Alltså det här elakade, som det, som det som jag upplevde som mycket elakt. Hon var ju också en väldigt slagfärdig person, väldigt intelligent människa som sa sådana fruktansvärt eh, ironiska kommentarer till alla människor. Eh, Kunde du känna igen det? Så, ja, men eh, alltså, så skicklig som hon var på det här, det var... Hon var ironisk. Alltså ironisk, va? det var ju, eh, hon var ju född till det liksom. Du, för, för Det är ju intressant när då den person som har varit så i fokus så länge försvinner. Mm. Vad blir kvar? då? Och blir det en befrielse eller blir det någonting man fortfarande bär inom sig? Ja, det är, befrielse kan jag nog inte tala om. Därför att det är, för det första hamnar man, ju sist, när man hamnar där sist i ledet. Mm. Alltså nu är det, jag som, det är min generation som går nästan. Och det, det är ju någonting som man också måste gå igenom. Att det, det är ju underligt. att vara... Hur, hur är du som förälder? Eh, oj... Ja, det är en svår fråga. Eh, vi har inte den kontakten som vi skulle ha, eh, jag och mina barn. Så, att det... så eh, Vi får väl se. Det, det får tiden låter... utvisa. Det låter som en sorg också. Ja, det är en stor sorg. Mm. Det det det. är är klart att det är det. Men. Eh... Ibland får man vänta och se. Mm. Du vet, jag tänker lite grann på den person som man ska lita på allra mest. När den personen sviker det är, för det, är, din upplevelse. Så är det ju någonting som händer i tron eller tilltron till andra. människor. Tillit brukar man prata om. Mm. Har det påverkat dig hur du är i din relation till kvinnor eller till vänner? Eller? Hur menar du? Nu? Jag tänker Om man inte kan lita på den personen som är viktigast i livet, när man växer upp. din mamma Ja. vågar man lita på människor i nära relationer sen? Nej, det är väldigt svårt att lita på människor. Det är ju... Men å andra sidan så måste man ju kasta sig ut, därför att annars så blir det ju ingenting. Mm. Så att jag har ju haft... Men jag har jag blivit sårad ganska många gånger för att jag just försöker att ha den här tilliten. Mm. Och så märker man ändå att nej, det, det höll inte. Då upprepas det här mönstret. Då upprepas jag. ja. ja. Mm. Men terapi vet jag att du är en stor anhängare av. Vad jag har jag, jag försökt göra reklam för det. Att, säga ja. att att barn borde ha terapi redan i skolan. Ja. Alltså att ha någon person som är totalt som de känner inte går till mamma och eller mm. går till någon annan För det hade inte du? Nej, men det hade ju ingen. Alltså, det inte Ibland barnen. kan det vara en lärare en del som har berättat. Som ja, men då är det en lärare som har kontakt med alla de övriga mm. barnen. Alltså, mm. det, skulle vara, det, det måste vara en helt fristående person en som inte har någon koppling. Mm. Så en egen tid, va? en egen mm. tid som barnen har eh, som man, när man växer upp. Så man just kan prata om de här problemen. Vilka problem det nu är med föräldrarna så för att man vågar inte. Och, och jag är ju uppväxt med inte den här Whistleblower det var inte något fint på min tid, utan det, det kallas för att tjalla. Eh, när jag var yngre. Mm. Så att, eh, det var ju någonting man inte gjorde. Du, jag, jag tänker också på din humor som du gör, har. Hur, har Det verkar att till... som att jag har så mycket just nu, men Nej, det är, men nu är allvarlig, allvarliga ämnen. Men, eh, men det, ju, det är ju ofta parat med humor. Men har det ja. varit bra att ha i ditt liv? För jag humor, tänker, ja. ja, för du använder ju den rätt mycket. Annars. Ja, Jag tror inte att jag skulle. Det, om man inte kan se det oerhört i situationen. Och se sig själv som den lilla idiot man är. Så, om man inte kan se det så, så är det sorgligt. Mm. Och det är ju, humor, alltså, det är ju humor, humor. Att kunna se sig själv och Ja, och det här med, med mamma. Det jag måste ju kunna skratta åt det också. Jag kan ju skatta åt hur mycket som helst som vi har gjort. Och eh, vansinniga saker. Det måste man kunna se på ett humoristiskt sätt. För annars överlever man inte Och det kunde hon göra med dig också? skatta. Ja, ja, ja. Vi det Ja, alltså där när vi satt på den här bilden mm. där, här, att, där var hon ju dyngrak. det, det tyckte jag var lite kul. Att, dement och dyngrak. Ja jag, men, nej hon var inte så dement, mm. nej, inte, så där var hon inte så dement. det var, det, det var ett tag sedan den här bilden togs. Mm. det kan vara en 7-8 år sedan mm. eller något sånt. Mm. Men det här, där har mamma druckit för något, i hatten liksom. Det var på en midsommarafton det mm. så, så det var, men det var alltså, det var en oerhört kul dag. Det var hon var jätteslagfärdig, och alltihopa, så här, där var hon lite trött på eftermiddagen. Bara, liksom. Det blev en bra dag med mamma. Ja. det var en jättebra dag med mamma. Du, vi ska prata om någonting. Eh, som du och jag hade kontakt här för två veckor sedan. Strax innan den här operationen som vi ska prata om. Mm. Då var du väldigt nervös, men det fanns ingen återvändo. Du Nej. skulle inte kunna gå, och inte spela teater eller någonting. Nej, alltså, jag, jag kunde inte fortsätta på scenen med de här knäna. Va? Nej. Och ute kulisserna väntar din kirurg och du har kryckor med. Det är rätt otroligt. Du kan faktiskt gå efter 14 dagar redan. Ja. Jag kan. Ja. Ska jag visa? Ja, vi gör en liten visning här. Jag kan faktiskt gå utan kryckor. Och då kan man, ska man veta att du har bytt ut hela knäet. Ja, hela, alltså inte hela knäskåren utan hela knät. Det, underdelen mm. så sitter, en stor plastgrej som sitter här. Som, och så sitter den, ja men det här får ju läkaren förklara ja. lite mer hur det ser ut. Vi ska låta honom göra det, din läkare. Eh, vi kan titta bara innan vi går ut på en rolig bild. För du var nämligen vaken under operationen. Ja, fast Verkar det... är ju hur läskigt som helst tycker jag. Fast det är nog lite mycket morfin där. I, okay. alltså, bakom du, glasögonen. Vi är strax tillbaka. och Då ska ni få se bilder som vi vill varna för men framförallt också träffa den läkare som har utfört operationen. Vi ska prata om Dan Ekborgs knäoperation nu. Operation. Och det är också så att du har tagit med din kirurg, ja. Kalle Eriksson, docent i ortopedisk kirurgi. Och det är bara 14 dagar sen du var in och joxade i det, vad blev det vänstra knät. Det var helt sönderslitet på grund av artros. Ja. Det är vanligt, va? Ja, det är en jättevanlig folksjukdom. Man pratar om att... Det görs ungefär 13 000 knäprotesoperationer i Sverige per år. Mm. Så att det, det är en verklig folksjukdom kan man det säga. Det är att benen börjar gå mot varandra för att det ja. försvinner Vad ledbråsket bryts ner, okay. det blir slitage i det. Så det blir som att eh, det krackelerar och går sönder och så till slut så finns det inget ledbråsk kvar. Och då gör det väldigt mot, ont. Ben mot bena, precis. Mm. Ja, och då är det så spännande att i ditt knä nu så finns, alltså i Dans knä så ligger den här bland annat som jag nu har fått lära mig är själva en ganska stor knäskål, ska man säga så? Nej, det där är ju nedre delen av lårbenet egentligen, Aha. knäskålen kommer ovanpå det här, men det är alltså ledytan för lårbensdelen. Den väger mycket Ja, alltså, den, den, den väger lite grann. Och sen så, så får du förklara så var det här den nedre delen. Och den nedre delen sitter Frankland i underbenet mm. och så det blir så att säga gångjärnet det knät. då den Nedslagen. Delen, mm. Nedslagen. Mm. nedslagen. <laughs> det var väldigt kul under operationen. Liksom när, när man ligger ryggsmedelva då är det är liksom så här, doink, doink och den sätts fast på sin plats mm. men man har ingen smärta men det. Är... Vi kan väl titta först där du ligger ja. där du ligger och vinkar så ut som då är du. Då ska det precis börja och du har fått Morfin så du ser ganska glad ut. Ja, det här är mitt jag tror att det här är mitt i faktiskt. I operationen. Det här är mitt i operationen. För du hör och känner i och för sig, du hör ljuden framförallt. Jag, jag hör ljuden och sen ser jag för jag bad och få titta på den Jag vet inte om det är vanligt eller inte. Men jag bad för att få titta på hur de ställer in mm. den lampan när jag vill gärna se mm. Jag vill gärna titta på själva mm. jag tyckte det är intressant. Mm. Det, jag såg spegelbilden där Jag såg i spegelbilden ja. på lampan va. Och det är ryggmärgsbedövning ja, så att man, vanlig är, som som man... är Ja, det bedömningsform som man bedövade under. Kroppen. Nu ska vi göra så här. Ni som är känsliga där hemma så vill vi varna för bilderna. Man kan tänka lite grann på kött, kanske. så att det inte blir så farligt. Men Vi visar den första bilden. så får du berätta Kalle. Ja, det där är då när man öppnar öppnat knät och eh, provar olika storlekar. Det här är lårbensdelen, den som du nyss visade upp där. Den är skölden. Mm. Och man eh, öppnar först knät och sen så sågar man av nedersta delen av lårbenet och översta delen av underbenet. Men ja, då är de är det helt skilt från varandra –Ja. De skiljer från varandra. De hänger ihop med ledbanden på sidan och eh, det bakre korsbandet ofta brukar man spara. Mm -hmm. Och sen så provar man storlekar, så man får rätt storlek på rätt person. Mm. Det här var en ganska stor storlek, för Stoga, det där är en stor som storlek. ska hålla ordentligt ja. för en vuxen. Ja. Man. Ja. Och sen så, när man väl har valt rätt storlek så, så cementerar man fast den med bencement det är en sorts tvåkomponentslim. Två <laughs> Helt otroligt! Vad är det där? Då, om vi ser? Ja, det där är annat, ett annat steg i operationen. Där man just håller på att lossa de här olika provkomponenterna innan man bestämmer sig för vilken, vilken del man ska använda. Man öppnar knät framifrån och sen så viker man åt sidan mjukdelarna. Sen så preparerar man då de slitna ledytorna genom att såga, såga bort dem. helt enkelt. Mm. Vi har speciella mallar, när vi gör det där så mm. att det ska bli korrekt utifrån hur protesen sen sitter och Men, passar. Men nerver och sånt? Då? –De viker man åt sidan. Jaha. Och Just framifrån är det inte så mycket nerver, förutom känselnerver på huden. Och det, de får man så att säga, offra. Men de stora nerverna som går ner till foten, och ner till underbenet och och pulsåren, de, Man de tänker ju bara När man, man. ramlade och som liten och, cykeln och slog sig på knäna så höll man ju nästan ju på att svimma. Ja, ja. Och du säger att det inte finns några nerver. Jo, jo men det finns inga som... Så att säga, man behöver <laughs> tänka på att de kan påverka rörligheten i foten. Eller de motoriska För det är det nerverna. som är så viktigt. att Man får tillbaka ja, ja, man måste här. kunna liksom röra på benet. Annars Hur lång tid tar elektron. operationen? Ja, en timme, tror jag, En dryg timme. Var det inte med? Nej, en timme och fem minuter, en timme och tio minuter. kanske. Oj. Själva hantverket? Och sådär. Ja. Mm. Sen är det en massa förberedelser. För och efter. Sen beror det förstås på hur lätt det är. Och hur Hur faller sig. Du såg det, det vara... ut där inne när du öppnade Dans? Ja, det var väldigt slitet. Det var ju ben mot ben. Det var... Du sa att det var slitnare än vad Ja, syntes på bilden. Ja, var på röntgenbilden. Ja. Ja. Det var det. Så du, man kan säga att du gick på fälgarna på det där ja, ja, precis. Ja, ja. Och det, det hade du gjort med smärtstillande för att kunna... Ja, alltså, jag, jag tog inte smärtstillande på scen därför att då blir man då är det så farligt att ta smärtstillande eftersom man glömmer bort när man är på scen precis när man idrottar så glömmer man bort i det ögonblicket hur, hur ont det gör. Om man då tar smärtstillande så har man tagit bort den för så att man måste känna så att det är det som är extra jobbigt men man tar däremot så tar man ju sådana här Voltaren-typ tabletter och sånt. De har jag ju tagit hela tiden för att kunna Stå på scen, va? I 13 år haft ont? I 13 år skulle de ha. Jag skulle ha opererat dem redan 2003, mm. tror jag, de här plåtarna som då var det aktuellt redan då. Men sen är det ju så att teaterchefer och andra människor säger så här: Men då kan du inte göra, kan du inte gå in och mm. spela och kan mm. du inte gå in och jobba och så, och så tänker man på publiken och så vill man, äh, man göra. Kanske sitt... Man kanske tänker att man rädd blir bortglömt. Nej nah, det tror jag inte. Det är faktiskt ja, i, i mitt fall i det här fall att man vill ställa upp. Liksom. Mm. Man vill... Men det är lika illa i det andra knät. Nej, det är det inte. Det är dåligt, men det är inte lika Nej, det är inte riktigt lika det är inte lika illa. Vi har tittat på det också på Rönke och, och Det är på väg, men det är inte riktigt där än. Mm. Men hur lång tid är det nu kommer licens innan de kan börja ställa sig på sängen? Man, man brukar säga att det tar upp emot ett halvår innan man kan säga så här blev det. Kanske mm. till och med upp emot ett år. Men... Men, men Redan nu så, redan du nu så är du väl må. igång, men du kommer ju inte kunna stå på scen de närmaste månaderna. Nej. för Du behöver ju träna upp dina muskler, koordinationen, styrkan... Ja. Och det är träning varje dag. Igår var första gången jag eh, satt på en träningscykel. för mm. att det, har, det har varit svårt att få runt benet, mm. va? Men jag satt över ett träningscykel så att jag ligger bra till i, i, ja, i, i planen. Och det är då att man ska muskelpaketet runt om, eller är det rörligheten? Vad är det, man tränar? det är båda delarna. Det är både ja. rörligheten att den ska öka mm. och att musklerna ska stärkas och koordineras så att de funkar och bär upp knät. Du har en grej till framför dig. Vad är det för något? Ja, det här är en knämodell, då alltså lårbenet ja. och underbenet ner till och knäskålen. Och när man då opererar så. Öppnar man på sidan av knäskålen så fäller man undan knäskålen på det här sättet, och så böjer man knät. Och sen har vi då lårbensdelen där, ja. där. och där. Då sågar man alltså av lårbensdelens nedre del. Ja. Och sen Utifrån olika mallar så anpassar man rätt storlek. Så av den här, här metallgrunkan i stället? Den, där... den Den ska då sitta kan man säga, på det där sättet. Just det. Mm. Och, eh, Sen sågar man av underbensdelen och cementerar fast en sån här platta med plast ovanpå, så att man har en led som består av metall och plast. kan man säga. Vad håller hela livet? sen? Alltså, man brukar säga att det håller mellan 10 och 20 år. I våra register så vet vi att 95 av knäproteserna håller i åtminstone 10 år. Mm. Eh, och har man lite flyt så håller de i 15-20 år. Sen kan det slitas. och så får man byta ut igen. Skådespelare blir inte äldre, så, att, så att, <laughs> det räcker nog. Men däremot så kan Man, man öka sina chanser om man tränar och går ner i vikt. Jag såg första delen av programmet. Ja. Så att det liksom, det där är ju svårt också nu när man inte kan röra sig Nej. obehindrat. Utan jag kan ju liksom inte springa, omkring men jag går ju promenader. Va, varje dag. 70 mm. är maten och 30 är träning. 70 i månaden. Ja, det där är så tråkigt va? Det är för det är ju bland de enda roliga grejer man har det är ju laga mat nu ja. när man och titta på tv och framförallt äta men ja. <laughs> kan man springa? Alltså, man brukar säga att man ska vara lite försiktig med löpning och dunsande belastning mm. efteråt. Det finns de som gör det, det finns de som har sprungit maraton. Men man brukar hellre rekommendera cykling, simning, Jäkare hiking, promenader, rörelse. lite mjukare, mm. icke-stöter. Det ja, kan man göra. Gå mm. med stavar är jättebra träning. Mm. Och så styrketräning. Spela tennis, tennis brukar man säga, okej, okay. golf är okej. Okay åka ska... längdskidåkning och, och sånt där mm. det är alldeles utmärkt. Det finns de som åker slalom också med. För jag tänker den här artros många säger att det är en stor ärftlighetskomponent ja, är, det. Det är det. Kan man förebygga det på något sätt? Ja, man kan förebygga det genom att återigen det här med vikten och det är kanske det allra viktigaste. Mm. Att det inte bli så att det inte bli så överviktig av ja. för att övervikt är ju en av de största riskfaktorerna för knäartros. Mm -hmm. Så det kan man förebygga. Man kan förebygga bra genom bra muskelträning. Mm. Så att mus Bra muskelkontroll, bra muskelstyrka och inte övervikt är de två viktigaste grejerna. Kan vad man säga. är artros egentligen? Artros är ju ledsvikt, kan man säga. Eller ledslitage, där broskytorna nöts ner. Och till slut så finns det inga, inget ledbrosk kvar. Och vet man vad det beror på? Och förutom ärftliga faktorer så och den ökade belastning som man får om man är överviktig mm. så kan man också få det sekundärt till skador. Man kanske har gamla idrottsskador, mm. meniskskador inte så minst. det är inte en process som håller på hela tiden? Jo, det är en process som kommer vartefter. Så, mm. så visst är det så. Va? Det, det utvecklas inte över en natt, utan det tar som regel flera år att utveckla artros. Hade, hade någon i din familj det? Eh, mamma hade ju. Ja, hade Hon hade, hade protes mm. Satt, och fick på gamla dagar. Men, så att, men just de här meniskoperationer... Jag har ju tagit bort menisk, har gjort den här menisk mm. flera gånger. Alltså på räkna, en gjorde jag dagen innan genrepet på Pergynt mm sånspelar så att det var alltså det var lite ja men det är lite absurt va ja. att men och det är klart man sliter då så nästa dag så kastar man sig ner på på marken och och, och, och och håller på i fem och en halv timme på scen. Men nu får man vänta lite och du också får se dig på scenen på höst. Jag får vänta och se i höst på Oscar ja. Oscarstaten Oscars mm. i, i revy mm. men det ska vi får vi se hur hur rörlig jag blir och hur sjungen blir. Och skulle du vara med i vårat sockervän avvänningsprogram? Ja. ja, det måste jag vara för ja. att det är socker alltså det socker det det är ju livet. Ja. Det är livet. Vi får se om vi kan hitta något annat. Det är tråkigt. Vi måste hitta något annat. Vörrni, tack för att ni kom båda två. Ja, tack. Jättespännande tack. att få titta på det här. Och krya på dig verkligen med benet. Tack snart.